Häsking, vad säger du om situationen? Tack, som du säger. Allt och bräckligt. Och vi skulle gå på ett annat läge. Men det är läget. Det är inte chans att ta till. Man kan inte komma upp och man kan inte komma ner. Nej. Här sitter vi med en annan stackare. Han brukar vara knökfullt annars. Men det är bara tre grabbar som lyckas ta sig upp igår. Som har suttit här och väntat i sina sovsäckar. Och de ser ut att ha riktigt skoj. Det var jätteskoj. De sitter med sina sovsäckar hela dagarna. Vi ska filma lite ute sen så ska ni se hur det ser ut. Men vi hoppas ändå på fint väder i natt. Att det bara slutar blåsa och slutar snöa. Vi får se.